Anna-Karin Häger, var hittar man dina kläder någonstans om man nu har sett dem här på visningen och vill gå och köpa dem? I Stockholm så finns de på NK, Hamngatan, och på en butik som heter Mathilde som ligger på Biblioteksgatan som har vår damsida. Och sen har vi ett kontor på Fjällgatan som kommer sälja hela här kollektionen. Designar du själv de här kläderna? Ja, det gör jag. Hur länge har du hållit på att designa kläder? Sen, vad ska jag säga, hösten 89 kan jag säga. Och du har varit med på mässan sen dess också? Ja, det har jag. Sen, ja just det, det har jag. Sen hösten 89. Här i gruppen, Fria ja. Designers då. Om du kanske kunde förklara uttrycket Fria Designers, vad står Fria Designers för? Ja, egentligen står det inte för någonting, eller vad säger jag. Vi är en massa virriga människor som alla då designar kläder och egna små företag och försöker satsa på det vi tror på. Och så försöker vi enas då med att ställa ut i en grupp på mässan och göra en visning tillsammans. Bara för att det ska bli ekonomiskt och rent praktiskt genomförbart. Och sen tycker vi faktiskt ganska bra om varandra också. Vi brukar aldrig diskutera vad den andra håller på med. Vi kan vara så, åh vad fint, eller varför gör du så där eller så. Det är ofta så där att, oj, har du gjort så där? Vi hinner aldrig diskutera innan. Däremot tycker jag personligen att det är intressant att diskutera olika idéer och färger och resonemang och så. Det är några här som gör det med varandra och även med andra utomstående. Så jag har alltid en linje som är väldigt färgstark. Ja. För jag älskar färger och jag tycker man är alldeles för dålig på att ha på sig färger, speciellt i Sverige. Har knallgrönt här? Du har knallgrönt. Ja. Och sen så brukar jag alltid ha med icke-färger. Att det är benvitt, vitt, svart, grått, sand. Ibland kan man göra så när man sätter på sig en färg så märker man, oj, den här färgen brukar ju vara så fin, och så ser man inte klok ut den dagen. Därför att det stämmer inte överens med, ja, hudfärg och hur ögonen är och så vidare just då. Om man verkligen gillar färger, starka färger, vad ska man, är det något speciellt man ska gå efter? Jag tycker väldigt mycket om färger, jag har rött och blått och gult och massa olika starka färger. Men vad är det något speciellt, vissa personer passar inte det? Ska man vara blek eller brun eller vad ska man vara? Nu är inte jag så där äkta brun i och för sig. Men... Vem är det? Men, jo, jag tycker så här, att man ska känna efter, jag menar, att se hur man klär i färger, det är som att vara musikalisk. Man ska inte bara ta på sig kläder utan att tänka efter, utan man tar på sig då kläder förhoppningsvis tittar i dagsljus. Hur ser det här ut? Stämmer det överens med mig? Och kanske även vad man har för typ av plagg. Jag menar, känner man sig väldigt ledsen och nere, kanske man inte vill gå omkring som en pajas. Det blir bara sorgligt alltihopa. Och är man jättelycklig och jättekär så kanske man vill det. Tycker att det är kul. Vilka visa ord jag får. Jag får verkligen sådana där bra tips. Ja. Till de där hemma framför tv-apparaterna. Du har ju gett många tips nu. Om vi konkret säger några tips. Vad ska man tänka på? Du vaknar på morgonen, vet inte riktigt hur du vill se ut. Men du känner ändå riktigt sådär på bra humör att du vill klä upp dig. Vad ska man tänka på när man väljer kläder? Framförallt ska man välja kläder som fungerar. Så att man inte går omkring och tänker på att det är obekvämt. Eller känns obehagligt. Eller att det är ett material som är hemskt att ha på sig. Det tycker jag man ska göra. Jag tycker man ser på människor som provar kläder. Ibland säger jag, sätta på dig det här. Så tar den här personen på sig det. Så det bara tar av igen. Ja, men det var ju fint. Och då förstår jag att det här var fel. Men däremot, om en person tar på sig någonting och behåller det och börjar gå omkring och lite leva i det där plagget, då har det varit rätt. Så tycker man, när man står där på morgonen och känner sig glad och förväntansfull på sin dag, så ska man hitta kläder som man känner känns sköna. Som man känner, det här vill jag ha. Jag menar, även glitterkostymer kan vara bekväma. Det får man känna sig. Ja, precis. Okej, tack så hemskt mycket. Tack.